Hallå där! Våra krocksituationer i Trafikmagasinet, de är intressanta än idag, tycker en del och undrar, vad hittar jag dem? Okej, jag laddar upp klippen här, så finns det att välja på upp mot 10 stycken olika. Den mest dramatiska tycker jag personligen är ju den med husvagnen. Vi hade fått använda E4 några dagar innan den skulle öppnas. Det var alldeles norr om Gävle och spelade in den här tillsammans med stuntpersonal och ett antal kameror. Det gick väl inte precis som vi hade tänkt oss, men slutresultatet blev ju rätt bra ändå. Eller vad tycker du? Nu tittar vi på den och som sagt var, det finns ett 10-tal olika krocksituationer här på min kanal som du kan hitta. Nu kör vi! Vem har fel, frågar vi. Pass på, nu smäller det. Röd bil ska svänga in höger på en gata med dubbla körfält. Vit bil från andra hållet ska samtidigt svänga in vänster på samma gata och tycker att det finns plats för båda. Men båda valde samma körfält. Ja, här fanns det ju två körfält, så man tycker att den här krocken var väl ändå ganska onödig. Jo, det kan man tycka, men det är faktiskt så att många tycker att man inte behöver bry sig om den mötande trafiken när man kör in på en väg som har flera körfält. Hur ska man då göra för att det ska gå rätt till? Om man tar från början så är det så att man ska visa en särskild försiktighet i vägkorsning. För det andra så ska man placera sitt bil rätt och innan man svänger. Och i det här fallet så har ju båda bilarna gjort det. Den vita bilen har alltså lagt sig i vänster körfält innan vänstersvängen. Och den röda bilen har lagt sig i höger körfält innan sin högersväng. Men sen är det så att den röda bilen får faktiskt välja körfält när han har svängt in på den här vägen. Med hänsyn till annan trafik och sin fortsatta färdväg. Så du menar att Saaben gör alltså rätt trots att han tränger ut den vita bilen? Ja, han kör helt rätt. Hur skulle den vita bilen ha gjort då? Den vita bilen får inte svänga i korsningen förrän han har förvissat sig om att det kan ske utan hinder för mötande trafik. Och han har alltså en skyldighet att lämna den röda bilen företräde. Så sammanfattningen blir? Att den vita bilen är helt vållande på grund av att han inte uppfyllt sin skyldighet att lämna företräde. Ja, klarade du av det här? En ny krocksituation kan du se igen om 2 veckor. Hallå där! Gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag. Hallå där! Gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.